Det är fredag och i Sverige har det blivit löjligare än någonsin tidigare. Alla vet numera i stort sett att bankernas pengar styr den ekonomi som kontrollerar politiken och bankerna är enskilt kontrollerade i det här landet i alla väsentliga delar. Över 98 av den cirkulerande penningmängden eller mängden betalningsmedel består av bankernas räntebelastade skulder. och Penningmängden, eller mängden betalningsmedel, påverkas främst genom bankernas långivning. Det här har varit så sedan i princip 1931 i en allt större och växande omfattning. Det här försöker nu Dagens Industri slå mynt av och säga att det pågår ett krig på jorden där betalningsmedlet håller på att privatiseras. Det är förvisso inte osant, det är så, men det är för länge sedan redan klart. Och det här systemet är skuldmättat och det talar man inte om. Så André, när Andreas Tjärvenka kör på i Dagens Industri idag så är det som man bara baxnar. Det är så dumt så det liknar ingenting. Och det är naturligtvis ren skademinimering och ett jävla grindvaktande för att man inte vill ha skulden för det som kommer. Det här är precis som allt annat i Sverige. Det är dolt och dolt igen på många, bakom många lager som sådana här ryska baborska dockor och vi kan lätt konstatera att eh, Sverige sitter sämst till i hela hierarkin, eller i hela, hela den här djupa statens strukturen Det här har pågått väldigt, väldigt länge. Vi har haft censur i det här landet i evigheter sedan 30-talet. Vi hade något som hette Statens informationstyrelse. Den här Statens informationstyrelse granskade alla tryckta saker och det såg lite illa ut när man förbjöd att trycka så då tog man till ett distributionsförbud istället. Det var så man såg till att folk inte fick veta vad man tyckte att de... Eller de fick bara veta det man tyckte de skulle veta, ska jag säga. En av de här människorna som ägnas åt den här typen av verksamhet, är hette Palm. Tede Palm finns att läsa om i den här boken, till exempel där han skriver själv. Det är någon form av memoarhandling, men de står där nämnda allihopa. Reinhard Gehlen från den nazistiska underrättelsetjänstchefen som senare blev västtysk underrättelsetjänstchef. Det här är alltså ett nätverk och kluster som har funnits och hållit på sedan dess. Han och Tede Palm hade naturligtvis en intim kontakt, det tror någon det och när östtyskarna skulle köpa krut sedermera i Boforsaffärer och annat så var det bara någonting som föll sig helt naturligt att det gjorde man från Sverige. T.D. Palm, han vart sedermera underrättelsetjänstsofficer alltså och eh, han var på T-kontoret, det här som sedermera ingreps i IB-affärer och annat. De här såg till att det inte blev en massa uppgifter hit och dit och Ska man egentligen ha någon riktig koll på vad som händer då ska man egentligen ha böcker före 1937 att slå i, eller tidningar är också bra. Fast om man har internationella tidningar och tillgång till det, så är det också ett effektivt sätt att ta reda på hur historien har sett ut. Och en bok som är väldigt bra, det är den här boken. Det syns inte vad det står på den så här, men om vi tittar på inuti då, och så är det så här att 13 ödesdigra årklipp ur svenska och utländska tidningar samlade och sammanställda. Det är alltså från 1931 och framöver 1945. är Det, då. det här är en väldigt bra källa om man vill se vad som sades i samtida press hela tiden och man kan konstatera att Sverige verkligen är så dåligt som det någonsin kan bli och att det har varit en förvrängd historieskrivning. Inte ens om man går till de här, eller om man går till T.D. Palms böcker, så kan man, då, alltså inte ens där har de kunnat skriva på ett annat sätt som inte stämmer med dagens historieskrivning, eller som stämmer med dagens historieskrivning ska jag säga då. Det är helt förvridet och det blir bara värre. En detalj som är på väg upp i allmänhetens ljus internationellt. Det är den här frågan. Och Det handlar om tungvattenutvinning i Sverige. Det är naturligtvis ingenting som så att läsa om det i princip. Det har vunnits ut tungvatten och gjort tungvatten och det är i samband med IG Farben och det är i samband med Norsk Hydro och det är naturligtvis sam i samband med Investor. Det här nu att USA ska köpa tungvatten av Iran eller gjort det jag ska säga utspelet medialt. Det har naturligtvis sikte på det här i grund och botten, för det är trots allt ABB som har, ja, i, ja jag ska säga så här, det är Siemens i Finspång, men det innebär att det är ABB i grund och botten, som har levererat reaktordelar till Iran och det är naturligtvis Ericsson som har Ja, investerat i telekominfrastrukturen där mot sanktionerna. Det här är sånt som vi känner till nu. Det har vi tjatat om hur mycket som helst. De här kopplingarna är ganska lätta att hitta om man bara lägger ner lite energi. Sen kan ju då naturligtvis alla de här som hejar på SD och så där påstå att det inte är så, men det är så i alla fall. Och ni ser som sagt inte att SD och det här gänget eller Swebbtv för all del adresserar frågan med den djupa staten. Det finns bara inte. Men den här typen av information, den finns dokumenterad på massa olika ställen. Det går liksom inte att komma undan det, det går inte att ljuga bort verkligheten. Den finns där och den kommer alltid i kapp. Det är så det är. När det gäller situationen i USA så konstaterar vi att det faller som en fura. Donald Trump, han tänker lydigt och glatt och villigt till och med betala de här böterna och de tänker han betala det är alltså frågan om en välgörenhetsfond som har använts till politiska, i politiska sammanhang, vi började två miljoner. Det är inga pengar alls mot vad som Clinton Foundation har använt i de här samman sammanhangen. Clinton Foundation har eller, fortfarande finansierar DNC till mycket, mycket stora delar. Så Hillary Clintons inflytande över DNC har sin fullkomligt naturliga förklaring. Men det kommer också att komma upp nu. När det gäller Jeff Sessions till exempel som försöker bli senator igen, så är det så, skulle jag tro i alla fall, att Jeff Sessions, han har varit med på det här hela tiden, han föreföll passiv medan han tillsatte Durham och Durham har gjort en mycket rigorös undersökning och medan samtidigt Jeff Sessions drog på sig all ilska, eller all ilska kanske vi ska säga, från republikanerna för att han var så passiv. Och det vart ju som man själv säger numera Sessions, det vart väl bra. Donald Trump, han blev inte fälld för något samröre med Ryssland, för det fanns inget sånt. Däremot så behöver det ändå utredas. Och det gör Durham och vi kommer naturligtvis få reda på vem det är som har samverkat med utländska intressen. Och utländska intressen är alltså inte Vladimir Putin utan det är naturligtvis ryska oligarker. Det här kommer falla tillbaka in i Sverige naturligtvis genom att man har tvättat massor med pengar genom Swedbank och Swedbank har mer eller mindre gett upp nu. Man har alltså inte tillsatt någon chef för deras så att säga, avdelning eller sin division som Swedbank försörjer sig på. Det här kommer sluta illa för Swedbank och det kommer sluta illa för Sverige i så mått. Det här sättet att reda ut saker är ganska enkelt. Man plockar ner det i små, små detaljer. Man kollar historieböckerna, man kollar de handlingar som finns tillgängliga och det är inte svårt att lägga de här pusslerna. Och vi kommer naturligtvis av just det här skälet inte få hjälp av de styrda opinionsbildningsmedier som kontrolleras av Investor på ett eller annat sätt. Det är så att Expressen är vad det är. Det är naturligtvis en strategisk partner till CNN och det är av en anledning. Det är att Sverige sitter där vi sitter och ingenting annat. När det gäller narkotikahantering och den här narkotikatraffickingen som har varit i ja, Latinamerika och speciellt då den västra transitkorridoren upp mot USA och Mexiko. Där är det så att i samtliga de länder som ligger i de här områdena så kontrolleras telekominfrastrukturen. Det är lite komiskt när man kollar på Hollywood-produktioner och så här. Man konstaterar att de här gangsterligorna då i Medellin, Medellin till exempel eller i Cali eh, i Colombia. De eh, köpte då avlyssningssäkra eh, vad heter det, satellittelefoner av telefonbolaget. Man tar sig nästan för pannan. Så enkelt är det alltså. Så man har vetat om allting hela tiden från ett visst givet håll. Det är samma sak med Epstein-frågan. De måste ha haft en telekominfrastruktur och det har de haft. I de här sammanhangen, vem som kontrollerar den, ja det finns på det bolagets hemsida att hitta allt som oftast. Det är inte svårare än så här. Det är bara att tänka till lite och plocka ner i små delar. Ja, så vi delar den här typen av klipp och så vi hoppas att helgen och nästa vecka blir lika innehållsrik som den här veckan har varit. Okej, okay, dela!